Hallå! Det är så illa. Det här är så.
ja, ja. Ja, ja, typ. Vad typ här idag? Hur länge har de lyssnat på Per Björns trio då? Är det en kvart? Då kör vi. Då kör vi. Ja, varmt välkomna till dagens sändning från ABF Örebro län. Varmt välkomna till ABF. Och till PRO som får vara med på denna enastående satsning tillsammans med ABF. Välkomna! Precis, en sändning som nu snart har pågått i, det här är tredje gången. Yes, det stämmer bra. Precis. Tredje gången, och då har vi alltså sex gånger kvar. Jajamän, så vi kommer fylla med fantastiska uppträdanden på, med både PRO-are, ABF-are och musiker och massor med spännande saker. Ja, mycket folk blir det. Ja, verkligen. Helt fantastiskt kul. Och de, den som uppträdde och som ni fick lyssna på är en person som ABF samarbetar med som heter Per Björks. Per Björks trio heter de. Jazzmusik, en kvart fick ni lyssna på det. Du Lena, vad händer idag då? Ja, idag händer det väldigt mycket. Väldigt mycket spännande saker. Först när du och jag har lämnat scenen. För det gör vi väl? Eller ska vi stå kvar här? Tycker nej, vi ska inte spika fast oss här. Nej, nej. Då kommer Gary Pearson att spela och sjunga för oss, och då ska vi rocka loss. Han är ju den här Elvis-kungen. Han är bra. Så lyssna och dansa gärna om ni har lust med det när ni är hemma. Sen när han har spelat i cirka 40-45 minuter så kommer vår ordförande i PRO Riks, Kristina Tallberg, att vara med oss en stund. Inte fysiskt, utan hon har spelat in en liten film som vi kommer att visa. Och det är lite PRO-dag idag extra tycker jag. För sen efter det så kommer Inger Johansson ifrån PRO Örebro City att leda oss igenom ett musikquiz med lite frågor. Och musik givetvis. Så vi har en fin dag framför oss. Och ja, ja efter verkligen. Det. Ja. Vad kommer efter det? Ja, efter det. Då kommer jag komma upp och berätta lite grann om allt spännande som händer i ABF. Allt från att vi kommer kontakta cirkelledare, lite studiematerial som man kan köra digitalt och lite andra spännande saker som säkert vi kan göra tillsammans med PRO som alltid. Det låter fantastiskt, just det där med digitalt, för det behöver vi nu alla. Vi trodde vi var ganska bra rustade inom PRO, men vi har ju upptäckt att det finns mycket, mycket, mycket mer som vi ska göra. Och det ska vi ägna oss åt under hösten, tillsammans med ABF. Mycket spännande, ser vi fram emot. Tack så mycket, då kör vi igång.
Ja, varmt välkomna tillbaka. När jag var ung då fanns det alltid så här testbild på tv eller programtablån som for förbi. Och tanken bakom det var ju just att man skulle få möjlighet att gå iväg och hämta lite kaffe, något att tugga på inför de fantastiskt spännande programmen som kommer. Och det är precis samma sak här, att det kommer ett fantastiskt spännande program. Vi ska nu gå över till livemusik med Gary Pearson. Och jag tänkte ställa några snabba frågor till honom. Och sen ska inte jag ligga i bild, utan Gary ska få visa vad han fantastiskt kan prestera. Du Gary, du ställer ju upp på det här som ABF och PRO satsar på. Vad är anledningen till att du vill vara här idag? Ja, jag gör det för att Peter ringde mig. Men jag tycker man gör det för alla folk som är hemma och kan inte ta sig ut just nu. Och det blir det någonting. Jag tycker det är en fantastisk idé från ABF att hitta på här. Så att man kan vara hemma i här tuffa tider. Och, ja. Mm. Jättefint. Tack så jättemycket för du ställer upp och för alla som nu är exempelvis äldreomsorgsanläggningar och får möjlighet att uppleva den här dagen och den här eftermiddagen. Music of the King är ju rubriken och kung av musiken om man då översätter till någon svensk variant. Då landar man ju om man har varit med ett tag på en, vem då? Och var? Elvis Presley. The Music of the King, det är en idé som startade faktiskt här i Örebro. Även att jag har varit en stor Elvis-fan hela mitt liv. Och idag är jag arbetar tillsammans med ABF ganska mycket och reser omkring i Örebro land, kanske lite utanför, och sjunger lite hans musik och berättar lite om honom. Och jag är en stor fan själv, förstås. Jag har förstått att du är väldigt populär hos PRO och åker runt ofta och uppträder åt dem. Men man kan ju faktiskt boka dig för andra roliga arrangemang. Absolut, absolut. Mm. Jag sjunger det mesta, tror jag. Ja, men det gör jag. Ja, men vad kul. Boka gärna Gary. Och nu får ni ju ett bevis på vad han också kan prestera. Så att nu ska inte jag stå kvar här. Det är ju du som ska vara i bild. Så nu lämnar jag över ord och bild, eller musik till dig. Så ska jag väl säga. Tack. Trevligt. Tack så mycket. Idag ska vi göra lite musikresa genom lite av Elvis' låt. Berättar jag lite och lite allt möjligt här, ska vi säga om det. Och då också som jag pratade med Peter, I have to switch to English here a little bit because I have lots of friends and family at home in the UK that are on total lockdown. So this is to all you guys out there. And there's always Google Translate if you have trouble with the Swedish. Or you can write to me and I'll reply later. Men vi går tillbaka till svenska nu. Och jag tänkte vi börja med lite Music of the King. Och vi börjar med här som heter så mycket så. I can't stop loving you. Are we ready? I can't stop loving you. Well, I've made up my mind to live in memories of a long, long say, oh, I just live my life in dreams of yesterday. Those happy hours that they want you so they say the time mends a broken heart. So long ago, now we're apart. Well, I can't stop loving you. Well, I made up my mind
in memories of a long, lonely time. Well, I can't stop wanting you. Well, it's useless to say. Well, I just live my life in dreams. Yesterday, yesterday. Woo! Tack så mycket. Det är lite, vi ska bara lite trasson här ser vi. Men vi gör så här. Så, det blir bra. Så vi fortsätter med lite gamla goda låtar som heter Oh Shook Up. Jag vet om man får dansa lite, det tror jag, eller hur? Well, bless my soul, what's wrong with me? I'm itching like a mad or a fuzzy tree. Friends say a mad is wild as a bug. I'm in love, I'm all shook up. Oh, hey, well, please don't grab me down my hands a week. I can't seem to stand on my own two feet. Who do you think when you're having such love? I'm in love. I'm all shook up. Oh, hey, yeah. Well, please don't ask me what's on my mind. Well, I'm a little mixed up. Well, I feel fine. Where I'm near a girl that I love best. Well, my heart beats so that it scares me to death. Well, touching my hand, oh, what a thrill I got. Her lips are like a volcano when it's hot. And I'm proud to say that she's my buttercup. I'm in love. I'm all shook up, oh, oh, hey, yeah, yeah. Well, please don't ask me what's on my mind. Well, I'm a little mixed up. Well, I feel fine. Where I'm near a girl that I love best. Well, my heart beats so that it scares me to death. Well, the touch of my hand, the thrill I got, the lips are like a volcano when it's hot. And I'm proud to say that she's my buttercup. I'm in love. I'm all shook up, oh, hey, yeah, uh-huh, oh, hey, yeah, I'm all shook up. Tackar. Nu ska vi lite fortsätta nu, lite gamla godin är en låt som heter Teddy Bear från Elvis' gamla goda tiden. Det är som alla behöver. I'm sober. Baby, let me be your loving teddy bear. You put a chain around my neck. Lead me anywhere. Oh, let me be. Oh, let me be. Oh, teddy bear. I don't want to be a tiger, cause tigers play you rough. I don't want to be a lion. Well, lions ain't the kind you love and love. Just wanna be your teddy bear. You put a chain around my neck. Leave me anywhere. Oh, let me be. Oh, let him be your teddy bear. Baby, let me be around you every night. Run your fingers through my head, cuddle me real tight. Oh, let me be. Oh, let him be. Your teddy bear. I don't want to be a tiger, cause tigers play you rough. I don't want to be a lion, cause lions ain't the kind you love. I just want to be your teddy bear. You put a chain around my neck. Lead me anywhere. Oh, let me be. Oh, let him be. Oh, teddy bear. Oh, let me be. Oh, let him be. Your teddy bear. I just wanna be your teddy bear. So, ja, mina damer och herrar, ni som är hemma där, ska vi
andas ut lite. Jag blir inte yngre. nej, jag ska säga, men vet man, när jag är ute och spelar, jag brukar berätta lite till folk att, du vet, under Elvis' karriär, han hade spelat in över 756 låtar. Eller hur? Det är rätt så mycket, kan man tänka sig. 756, som man kommer på de sista konserter som han gjorde. Han kunde ofta vända tillbaka till bandet. Jag vände till iPaden här. Men han vände till en hel orkester, och då fick han en papper med ordet på och texten, som vi säger. Så, men det är klart att det är lite mycket att komma ihåg. Nu ska vi byta ämnen nu. Ska jag komma. Det är en låt som alla kommer, jag hoppas jag älskar, men för jag älskar den här låten. Det är en låt som heter så mycket som You Was Always On My Mind. Baby, I didn't treat you quite as good as I should have. Baby, I didn't love you quite as often. Little things I should have said or done, I just never took the time. And you were always on my mind. You were always on my mind. Baby, I didn't hold you for those lonely, lonely times. And I guess I never told you, girl, I'm so happy that you're mine. And if I made you feel second best, girl, I'm so sorry I was blind. You were always on my mind. You were always. Chance to keep you satisfied. Little things I should have said or done, I just never took the time, and you were all. Always on my mind, and you was always on my mind, baby. Those lonely, lonely times. Maybe I didn't hold you. Girl, I'm so happy that you're mine. Maybe I didn't love you. I'm so happy that you're mine. Maybe I. Ja, vi kan gå. Vi ska ta lite musik som snart kommer lite från Elvis' filmkarriär. Är det någon där ute, kanske ni får ropa jättehögt, för jag hör, ni kanske sitter ute i Finspång eller Kumla. Men om man vet hur många filmer Elvis har gjort under sin karriär, jag ska säga det är 31 filmer och sen var det 2 dokumentärer, så 33. Så tänk på det, 31 filmer. Och en av de film, då spelar han faktiskt med en svensk kvinna som heter så mycket som Ann Margaret. Jag tror det är många som kommer ihåg det. Och filmen heter Viva
Las Vegas. Och jag tänkte inte dansa som de gjorde där, för det var ganska, det var väldigt häftigt. Men vi kommer köra på med den här lilla baby som heter Don't Be Cruel. Well, if I'm sitting on all alone, if you can't come around, at least please telephone. Don't be cruel to a heart that's true. Baby, if I made you mad for something I might have said, well, please just forget the past. The future looks bright ahead. Don't be cruel to a heart that's true. I don't want no other love. Baby, it's to you I'm thinking of. Let's walk to the preacher. Let's say I do. Come on here, love me. You know what I wanted you to do. Don't be cruel to a heart that's true. Why should we be apart? I really love you, baby. Cross my heart. Teacher, if you say I do, come on, here, love me. You know what I love you too. Don't be cruel to a heart that's true. Why should we be apart? I really love you, baby. Cross my heart. Don't be cruel to a heart that's true. Don't be cruel to a heart that's true. Why should we be apart? I really love you, baby, cross my heart. Ja. Så. Nu går vi till den. Tänkte sen det kommer hem här. Jag faktiskt har sån där vita dräkt hemma, men jag tog inte med det. För jag fick inte plats på det i bilen. Men och det kom här Viva Las Vegas-tiden när han kom ut på scen. Det är 70-talet, du vet, alla stora stjärnor var där och tittade. Sen, ja, han var fantastisk på scen där, måste jag säga. För att man tänkte, var fick Elvis alla här fantastiska moves som han hade? Men han var en svart bält i karate. Så du kan tänka här, men det är inte jag. jag funderar på det, men inte just nu. Men vi ska ta den här låt från den tiden. Och det går ut till mina dotter Daisy om man är där ute. Hej! We're caught in a trap. I can't walk out. Because I love you too much, baby. Oh, why can't you see what you're doing to me? When you don't believe a word I'm saying. We can't go on together with suspicious minds, and we can't build our dreams on suspicious. Ask an old friend I know. Somebody say hello. Would I still see suspicion in your eyes? Here we go again. You're asking where I've been. Would I still see those tears of real I'm crying? Suspicious minds, and we can build our dreams on suspicious minds. Oh, let our
let's set a good thing down. Oh baby, I know you never lied to me. Oh, here we go now. We're caught in a trap. Oh, I can't walk out because I love you too much, baby. Oh, don't you know I'm caught in a trap. Oh, I can't walk out because I love you too much, baby. Oh, don't you know I'm we're caught in a trap. Oh, I can't walk out because I love you so much, baby. Oh, don't you know I'm we're caught in a trap. Oh, I can't walk out. Oh, because I love you too much, baby. Oh, don't you know I'm we're caught in a trap. Too much, baby. We're caught in a trap. I can't walk out. Det kallas fade. Ja, för ni som är inte i branschen. Eller hur, grabbar? Jag har lite publik som sitter bakom mixerbord här. Jag skulle väl helst ha det lite snyggare. Nej, jag skämtar bara. Nej, ni är väldigt snygga, ska jag säga. Ja, då kör vi den här då, som heter Stuck on You. Det går ut till här killen baken i gänget här. Det kommer här. Så man kan göra hans ben, så här kommer jag. You can shake an apple off an apple tree. Well, shake and shake and sugar, but you never shake me. Oh, no sorry, oh yeah. I'm gonna stick like glue. Stick because I'm stuck on you. I'm gonna run your fingers through my long gray hair and squeeze you tighter than a grizzly bear. Oh, no sorry, oh yeah. I'm gonna stick like glue. Stick because I'm stuck on you. Hide in the kitchen, hide in the hall. Ain't gonna do you no good at all. Cause once I'll catch you and the kissing start, the cheap wild horses couldn't tear us apart. I'm gonna run my fingers through my long gray hair. I'll squeeze you tighter than a grizzly bear. But oh, sorry, oh yeah. I'm gonna stick like glue. Stick because I'm stuck on you. Hide in the kitchen, hide in the hall. Ain't gonna do you no good at all. Cause once I catch you and the kissing stops, a team of wild horses couldn't tear us apart. I'm gonna run my fingers through your long gray hair. We'll tease you tighter than a grizzly bear. But no sorry, oh yeah. I'm gonna stick like glue. Stick because I'm stuck on you. I'm gonna stick like glue. Stuck because I'm stuck on you. I'm gonna stick like glue. Woo! Yeah, because I'm stuck on you. Tack. Nu, du vet, nu ska vi ta det lite lugnt och fint här, tänkte jag. Vi ska Elvis tog fram mycket fantastic covers in his tid. Och här var ett sång som han tog in till sin program. Gjort av
faktiskt Kalles krona, Andy Williams. Jag tror många kommer ihåg vem han var. Och faktiskt inom Andy Williams var Perry Como, en American sångare. Och det är en väldigt fin låt. Och jag tänker faktiskt på här, för många år sedan vi hade en jättebra kille runt här i Örebro som heter Hubbus. Och jag hörde en inspelning på hans CD av här låt som heter And You And I Love Her So. Och det inspirerade mig att ta in det till min sätt. Så att, jag tyckte han gjorde det så bra. Så då ska jag försöka göra det lite bra. And I love you. And I love you so. That people ask. Till now, I tell them I don't know. I guess they'd understand how lonely life has been. But life began again the day you took my hand. Follow me on the night war set me free, but I won't let evening get me down. Now that you're around too, your thoughts are just for me. You set my spirit free. I'm happy that you do. The book of life is brief, and once the page is dead, and this is mine. And yes, I know how lonely life can be. The shadows follow me, and the night won't set me free. But I won't let the evening get me down. Now that you're around me, you're around me. Vi fortsätter framåt nu, lite grann, med lite mer filmmusik. Och det, ja, ah, vatten. Tack. Thank you, Peter. En applåd till Peter där. Thank you, Peter. Peter does fantastic sound. If you ever need anybody in the future, it's just to contact RBF, and Peter's always here ready to work. Yeah? Whew, I was allowed to do a... Ja, förlåt. Jag hoppas jag menar engelska. Jag kunde göra lite reklam för mig själv, säger jag. Så jag tänkte, hej, jag heter Gary. Nej, om ni vill lyssna på mig mer, jag finns på YouTube, jag finns på Spotify, jag har 2 skivor där ute. Och vi håller på att göra en 3D som kommer släppas på Spotify, som kommer heta så mycket som Sounds of the King, originally. Sounds of the King. From rock and roll to country. Och där faktiskt spelar vi in i en studio här i Örebro som heter Homeland Studio. Vi ger lite plugg för Homeland där. Och en gång till vill jag säga, jag tycker ni alla som sitter hemma i här tiden, jag har en svärmor som sitter ute i Lanna hemma. Och vi handlar åt henne. Ni är fantastiska.
Jag måste säga det. Så alla ni, jag menar, ni sitter hemma, det måste vara tuff, tråkig ibland. Men det är bara för sådana här grejer är. Så alla veckor som framåt, var med, titta och stöda. Det är en superidé. Men nu tar vi, här var faktiskt en film som är Elvis spelade en boxare. Och det var inte Rocky. Han heter typ som The Kid Joe och sådär. De är det som är här namnet. Det är en låt som heter I Got Lucky. Men han hade så. Have I found a four-leaf clover? Bring good luck to me. No rabbit's foot, no lucky star. Magic wishing tree, but I got lucky. Yes, I got lucky when I found you. I got my rainbow around my shoulder. No horseshoe on my door. But I got you to hold me tight. Who could ask for more? But I got lucky. Yes, I got lucky when I found you. You always walk around with all my fingers crossed. I'm afraid the love I found just might get lost. So won't you tell me that you love me? Hurry up and name the day, and then I know my good luck is really here to stay. Oh, I got lucky. Yes, I got lucky when I found you. Always walk around with all my fingers crossed. I'm afraid the love I found just might get lost. So won't you tell me that you love me? Hurry up and name the day, and then I know that my good luck is really here to stay. I got lucky, yes, I got lucky when I found you. Oh, I got lucky, yes, I got lucky when I found you. Här är lite film. Ja, musik. Så ska vi ta en låt ner från, som har gjort av en fantastisk sångare under 60-talet. Jag brukar, det är en låt som heter You Don't Have To Say You Love Me. Och det var faktiskt för Dusty Springfield som gjorde det här. Också sådana här. When I said I needed you, you said you would always stay. It wasn't me who changed, but you would now come away. Left alone with just a memory. Life seems dead and so unreal. All that's left is loneliness with nothing else to do. You don't have to say you love me, just be good enough. You don't have to stay forever, I will understand. Believe me, believe me. I can't help but love you, but believe me, you never tie me down. Left alone with just a memory. Life seems dead and so unreal. All that's left is loneliness and hate you to come to. Oh, you don't have to say you love me, just be close to me. You don't have to stay forever, I will understand. Believe me, believe me. Oh, you don't have to say you love me, just be close to me. You don't have to stay forever, I will understand. Believe me, believe me, believe me. Oh, lite vatten. I changed a little bit in English now because I've got lots of friends and family in the UK. Hold on, I'm just going to try and get my jacket off now. It's okay. Strip tease? Not really.
It's warm in here. It was cold before, but now it's warm. I give this one as a request to my mum, because I know that they've been at home in these tough times in the UK 3 weeks now. And she said to me about a week ago, Gary, can't you sing Bridge Over Troubled Water? And this when I took this song, it's kind of like it fits in with everything that's happening, that we're going to get through this. So this is to you, mum. Vi kommer ta oss igenom här. Alla. Jag kommer ta er fin låt från Simon & Garfunkel, som också kom med på turen där, som heter Bridge Over Troubled Water. Lite seriös här, du vet det. Så jag ska se. When you're weary and you're feeling small, when tears are in our eyes, we will dry them all. I'm on your side. Oh, when time get rough and bridges can be found, like a bridge over troubled water, I will lay me down, like a bridge over troubled water, I will lay when you're down and out, and you're on the street, when evening falls so hard, I will comfort you. I'll take your hand. Sail on, silver girl, sail on by. Your time has come to shine. Oh, your dreams are on the way. See how they shine. Oh, when you friend, and daily ride behind, like a bridge over troubled water, I will ease your mind over troubled water, I will it's for you, Peter.
Well, I took a job in the city, working for the man every night and day. And I never lost a minute of sleeping, worrying about the way things might have been. Well, the big wheels keep on turning, well, proud Mary keep on burning. How's it rolling, rolling, rolling on the river? Eat a lot of plates in Memphis, had a lot of jobs down in New Orleans, but I never saw good side of a city till I hitched a ride on a riverboat queen. Well, a big wheel keep on turning, well, a proud Mary keep on burning. How's it rolling, rolling, rolling on the river? Down to the river, bet you're gonna find some people to live. You don't have to worry, cause you got the money. People on the river are happy to give. Well, the big wheels keep on turning, well, proud Mary keep on burning. How's it rolling, rolling, rolling on the river? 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 Rolling, rolling on the river. Ja, jag tror han fram till min sista låt idag. Eller? Kör, säger han. Kör, så då kör vi det. Okej. Okay. Jag måste få lite breath back here. Jag tänkte nu, man har kört lite Elvis-låter här. Jag faktiskt ska ta en låt som... Jag skrev en låt en gång i tiden när jag var ute och spelade mycket, som heter, en låt som heter Maybe Baby. Och nu har jag under tiden kommit tillbaka med min gamla band från England tillsammans med en kille som jag spelade många år tillsammans med Sverige. Och vi spelar faktiskt lite på distans. Du vet, trummisen sitter i ett ställe called Thetford. Keyboardist sitter i Sheffield, tror jag. Bassisten sitter i Norwich. I'm in Vintrosa. Och Fredrik är i Örebro. Så vi kör och gitarrister ner i Devon. Och så kan man mixa och spela ihop även om man inte sitter bredvid varandra. Så jag är faktiskt lite eget. Lite Elvis-lik du kommer att höra. Det heter Maybe Baby. Please, one more dance. Night is mine. Come, take this chance. Love. Don't turn me down, make me feel like a clown. Hold me tonight, let's make everything right. Maybe, baby, I'm a fool to love you. Maybe, baby, I'm a fool. Maybe, baby, I'm a fool to want you. Maybe, baby, I'm a fool. Cause a fool never lose. A fool never lose his mistake. Don't be afraid, let's make love tonight. Come let me feel you holding me tight. Look in your eyes, no surprise, cause the pain that I feel
Believe me, it's true. And I say now, baby, baby, I'm a fool to love you. Baby, baby, I'm a fool. Baby, baby, I'm a fool to want you. Baby, baby, I'm a fool. 'Cause a fool never loses. A fool never loses the day. When I look into your eyes, it ain't no big surprise. When I see your love is mine, it makes everything worthwhile. Baby, baby. Baby, I'm a fool to love you. Baby, baby, I'm a fool. Baby, baby, I'm a fool to want you. Baby, baby, I'm a fool. Never lose. A fool never lose his mistake. Baby, I'm a fool. Baby, baby, I'm a fool to want you. Baby, baby, I'm a fool. Baby, baby, I'm a fool to love you. Baby, baby, I'm a fool. Jag tror att nu är jag fram till min sista lilla bit här. Är det så? Så jag tackar er för idag. Och nu springer de här. Nej, det var inte till mig. Jag kommer lämna ni med en fantastisk bit som man kan tänka alla här stora artister har spelat här och avslutat med här. Så jag tänkte jag kan göra likadan. Jag kan avsluta med här. Det är endast kvinnan. Jag har ingen whisky på scen på här. Jag vet när Frankie gjorde här i Göteborg. Han fick en whisky. Men det var lite sämre här. Det var, man får inte ha för dem. Jag kan drömma. Eller, så för mig idag. Och man kan kanske få lite mer. On this one i början här. Så vi tackar. Och jag tycker ni ska ge ett stort applåd. Ni ser inte de alla killar som sitter här. Och tar hand om ljud, ljus, filmning. De gör en fantastisk jobb. Och alla ni där ute från PRO och alla andra som tunar in och tittar på här. Det är en kul grej här. Och glöm inte att se nästa vecka. Jag vet, vem är här nästa vecka? Jag hör inget. Men det är någon här nästa vecka. Så. Vad sa du? Mental istid. Så miss inte det. Det är fantastisk grej som kommer fortsätta rulla ner under här. Som vi säger coronatiden som vi har. Och stay well and stay safe everybody out there. So from me today, thank you very much. And leave you this super song. Jag får ta vatten istället för whisky. Jag vänder slut. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friends, I say clear, I'll state my case, oh, which I'm certain. I've planned life as far, I've traveled east. Heard every highway and more, much more than this. I did it my way. Regrets I've had a few, but then again, if you'd mention, I did what I had to do. And through it all, without intention, I've played.
shiny cars. It's careful step along the byway and more, much more this I buy. Yes, there were times I'm sure you knew when I've been old. But did it my way? I've left and cried. I've had my share of losing. But now it's to subside. I find it all so amusing. But I think I did all that, and may I say, but not in a shy way. Oh no, not me. I live on. Oh, what is a man? What has he got? If not himself, then he has not. To say the least, he truly feels, and not the word. What it is, the record shows, I took the blows, and did it my way. The record shows, I took the blows, and it is mine. Tack så mycket från mig och tack så mycket från ABF. Stay well. Helt fantastiskt. Tack så jättemycket, Geir Pearson. Thank you. Thank you. Och en stor applåd. Jag får väl stå för den. Tack så jättemycket. Och nu går vi vidare i programmet till nästa punkt. Ja, jättefin musik och det har varit lite danssteg här ute kan jag lova. Nu så vill vi hälsa PRO Riksorganisations ordförande Kristina Tallberg välkommen. Kristina Tallberg, ordförande PRO. Hur märks coronakrisen tydligast hos PRO? Ja, det märks ju att vi inte har några aktiviteter för våra medlemmar. En vanlig dag som den här så är det ju massor med olika aktiviteter i hela landet, i alla våra så gott som 1200 föreningar. Och idag så är det ett fåtal aktiviteter. Det kan vara att man går ut och går på avstånd till varandra. Man kanske spelar bowl också, med också avstånd. Och det är andra typer av aktiviteter. Så visst märks det i hela PRO-organisationen. Hur tycker du att organisationen har hanterat situationen? Jag tycker nog att jag har ju kontakt varje vecka med våra distriktsordförande. Alla de 26 distrikten. Och försöker kolla upp vad gör vi i den här situationen.
Och det som vi framförallt gör är ju, och uppmaningen också från min sida är ju, att hålla kontakten med våra medlemmar. Nu får vi hålla kontakt med de som, många kan ju klara av det här med digitala systemen. Och de är det lättare att hålla kontakt med. Men de andra måste vi, och i synnerhet de som är ensamma utan våra medlemmar, måste vi ha en kontinuerlig kontakt med. Och då är det den vanliga telefonen ofta som gäller. Vad vill du säga till medlemmarna? Jag vill säga till medlemmarna att jag tycker att vad jag hör från många som gör olika aktiviteter och hyser en stor omtanke om varandra, så är det härligt att vara ordförande i en sån folkrörelse. Men jag vill nog säga att vi måste tyvärr nog ha tålamod. Det här går nog inte riktigt så snabbt över så att vi kan lätt återgå till våra vanliga aktiviteter. Hur lever du själv under pandemin? Ja, jag har inte, sedan den 10 mars så har jag inte varit på något möte där jag har mött människor fysiskt. Däremot sedan den 10 mars så har jag arbetat i stort sett varje dag med att hålla väldigt mycket möten, telefonmöten eller på videolänk, eller jobbat med telefonsamtal och på annat sätt fullt ut. Och framförallt så har det också varit ett oerhört stort intresse från pressens sida. Och eftersom jag då är ordförande i PRO så är det ju ytterst jag som är då talesperson för organisationen, och man har efterfrågat väldigt mycket. Vad gör ni? Hur mår era medlemmar? Och hur ser kontakterna ut? För eventuella frågor så kan jag berätta att vi håller avståndet 2 meter till varandra just nu under den här utomhusintervjun. För ett tag sedan så kritiserades äldre som struntade i myndigheternas råd. Tycker du att råden efterlevs bättre nu? I början av när coronavirus började härja, då var det ju flera som var lite runt 70 och sa: nej, men jag ska fortsätta som vanligt. Jag brukar gå på gymmet och jag brukar göra det och det. Så att det händer inte mig, utan det händer underförstått andra. Men jag har ju från organisationen och tillsammans med företrädare så har vi varit väldigt bestämda på att från dag ett i stort sett följa Folkhälsomyndighetens rekommendationer. Att vi som är 70 plus, jag är ju en av dem själv också, att vi får se till att undvika att ha onödiga kontakter. Det innebär ju inte att vi inte får gå ut i friska luften, utan... Det har ju visat sig att det har varit ganska bra väder och det är ju en härlig vår. Det finns ju alla anledningar att gå ut och röra på sig, för det ska vi göra. Men vi ska göra det på avstånd från varandra. Men tycker du att folk efterlever råden bättre än? Jag tycker nog att det är så att det är bättre. Men det har ju kommit mer skärpta regler med uteserveringar och... Tidigare när man såg en del av de bilderna, då blev man inte så glad. När man såg också en del äldre som också satt lite väl nära på varandra. Hur kommer det sig, tror du, att folk följer råden bättre än nu? Jag tror nu, från första början tror jag inte att man insåg hur allvarlig covid-19, denna coronavirus, är. Och hur hårt den drabbar. Och hur de som blir sjuka, väldigt många också, blir så otroligt sjuka, och att så många också dessutom som kommer in inom sjukvården också behöver ha respirator hjälp en längre tid. Sen är det många som väl är som tillfrisknar också efter en sån behandling. Men jag tror att man tog lite lättare på, ja, det här var väl en ny sån där influensa från början, men nu tror jag att många ser allvaret. Vilken är den viktigaste frågan att driva för PRO under coronakrisen? Och det är ju så här att vi som också är äldre, vi upplever ju nu i vår bekantskapskrets, kanske egna familjen, vänner och bekanta, att folk också blir sjuka. Och också vi upplever flera av oss att vänner till oss eller nära livskamrat eller nära släkting också avlidit kring det här. Och jag får väl säga att jag blev väldigt upprörd och ledsen när vi började få reda på att den här spridningen inom äldreomsorgen, dels på de särskilda boendena,
Men också, där kanske jag är allra mest bekymrad, inom hemtjänsten. För det var ju ändå den gruppen av äldre som vi borde kunna se till att de inte skulle nås av smitta. Och sen även att en del har avlidit till följd av det där. En annan fråga som väcks med det här med social distans, det är ju ensamheten. Ja, det är ju en fråga som vi har tagit upp väldigt mycket tidigare också. Där vi har det här klara sambandet mellan ensamhet, ofrivillig ensamhet, och att det väldigt snart kan leda då till ohälsa. Och därför så måste vi jobba mycket, och vi har ju det här projektet då tillsammans med de andra. Då vill vi tacka Kristina Tallberg för dessa fina och tänkvärda ord som vi har fått med oss. Och vi fortsätter och jobbar på bara allihopa. Nu vill vi hälsa Inger Johansson välkommen här. Hon ska leda oss igenom ett musikquiz i cirka 40 minuter framåt. Du får presentera lite mer själv. Tack för den välkomnandet. Jag, Inger Johansson heter jag, och till vardags är jag ordförande i PRO Örebro City. Gillar att hålla på med både musik och förstås våra medlemmar. Det här blir ett litet annorlunda musikquiz, för normalt så gör man ju så att man kanske bara spelar en kort låt och frågor. Men jag tänkte att vi ska ju roa oss, och jag tycker att jag har hittat ganska bra musik, så ni får höra lite längre låtar. Jag måste också berätta om Gary Pearson. Han har faktiskt varit hos oss på PRO City i 2 tillfällen. Och då envisades jag med att presentera honom som irländaren Gary D. Pearson. Och när han kom så var han ju från England, och han var från Tottenham, tror jag. Så vi hade roligt åt det där. Jag hade envisats med att han var från Irland. Ja, när vi har musikquiz på våra PRO-träffar så förbjuder vi googling, för det blir ju inte rättvist när man ska ha en tävling. Men ni sitter ju hemma, du kanske ensam, och då tycker jag, googla på. Du tävlar mot dig själv. Och när vi spelar musiken lite längre så finns det ju också möjlighet att ringa en kompis. Så kan ni diskutera. Och på slutet så kommer vi att gå igenom frågorna. Och jag har försökt att variera mig lite. Vi är ju, vi PRO-are, pensionärer, vi är ju mellan 65 och 100 år. Och det avspeglar sig lite i den här musiken jag kommer att spela. Så den här första låten, och då kan du lägga ut bilden. Så handlar den frågan om vem sjöng den här sången. Och det finns 3 alternativ. Är ljudet bra? Okej. Filmerna som är på förslag är Så som i himlen, Så och på jorden, Kristina från Duvemåla. Och det är det ni ska ta i första frågan. Sen finns det en följdfråga som vi tar på samma gång. Lyssna, vem är det som sjunger?
Nej, den är inte isatt. Nu kom vi på dig också. Ingen större fara, för det är en ganska lång låt. Jag har aldrig glömt vem jag var. Jag har bara låtit det sova. Kanske hade jag unnit på. Bara vi. Ja, den sången är ju så otroligt vacker, Gabriellas sång. Nästa fråga blir lite andra toner. Då ska jag spela musik ur en komedi som ni kommer att känna igen alla. Det är också två frågor. Första frågan är: vad heter komedin? Och i den andra frågan ska vi veta, ta fram, googla kanske, vem har skrivit låten? Den kommer här. Nu kanske vi får höra den från början, eller hur? Ifall du knegar upp till Skansen Kronans topp, du får en liten utblick över stan. Mellan hustak kan du se just den grönskande allé och kyrkans gröna tak vid Hagaplan. Och ser du västerut där himlen tycks ta slut, du skymtar Vinga fyr liksom en prick. Från kvarteret nedanför du glada toner hör. Det är folk som samlas kring en flaska dräck. Jag knör dig in fast det rör er kvar. För mig i denna något på gott. När som du känner dig joggens vissen, ta dig en frihet. Du kan adressen. Lyssna
Jag läste aldrig alternativen, men det var Jubel i busken, Gröna hund, Full fräs. Och på fråga B, Stefan Gerhardsson, Sten-Åke Cederhök och Christer Claesson. Fråga nummer 3. Då ska vi höra en instrumentell musik. Och sen ska ni gissa vem som har sjungit den här sången i original. Mireille Mathieu, Edith Piaf, Monique Scherf. Ja, nästa fråga. En helt annan fråga. Och nu tror jag våra tekniker kan svara till och med. Fråga nummer 4. Vilket land vann Sverige brons mot i fotbolls-VM 94? Var det Italien, Kamerun eller Bulgarien? Och vad ska vi inte spela om inte när vi gräver guld i USA? Att vi kan, och vi
Där tog det slut, för jag tror att den här frågan kan de flesta, eller annars hade ni hunnit googla kanske. Det var ju Strömstedt, Eriksson och Glenmark som sjöng. Det var fråga nummer 4. Rock-Olga. Minns ni Rock-Olga? Ja, det är ju min generations rockdrottning. Och hon, vi ska spela en sång här som hon har sjungit in, och ni ska gissa vad hennes största hit var. Och det är Rocking Around, What You Done To Me and My Little Pony är förslagen. Lite fel blev det. To pick you with your real mean guy. I got to clip your wings so you can't fly. I'm a lover that's a crying shame. And I know that you're the one to blame. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid's too big and on me. I can't do my homework and I can't sit straight. I meet him every morning by that half past eight. I'm an aching like the love to pull. You even got to take his books to school. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid's too big and on me. Like a crazy clown. He's not the rich, I want to put him down. I sense the kisses of the little wine. It's making me thinking that I like him fine. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid's too big and on me. A crazy clown. He never reached, I was to push him down. I sense the kisses of the little wine. It's making thinking that I like him fine. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid's too big and on me. Där fick ni höra nog om Rock-Olga från Gävle. Det minns ni som var med på den tiden. Och här kastar vi oss mellan olika musikstilar. Nästa låt handlar om det vackra bröllopet. Nej, så. Det vackra bröllopet mellan kronprinsessan Victoria och Daniels bröllop. Då sjöng Björn Skifs den här låten som jag ska spela. Och jag vill att ni gissar, vem sjöng han tillsammans med? Förslagen är Sara Larsson, Jasmine Kara, Agnes Karlsson. Och fråga nummer 6. Vem var medlåtskrivare till den sången? En nu aktuell artist. Lars Winnerbäck, John Lundvik, Lisa Nilsson. Och den här sången är ju så vacker. Låt oss höra. I'm standing by an angel.
up inside. Feelings of belonging, gratitude and pride. I'm blinded by your presence in this moment that we're in. If God was to describe you, where would he begin? Your colors blend together and you become the light. If only you could see the way you shine. Darling, when you tell the world you're mine. Ooh, you're the future. Inte ett öga torrt, eller hur? Den är ju så vacker. Men vi måste ju kasta oss emellan olika typer av frågor. Nu blir det frågan om arvingarna. Ni kommer ihåg Eloise. Den var ju en riktig dänga ett tag. Och nu ska ni gissa, hur många gånger har de varit med på Melodifestivalen? 7A. Och B-frågan. Vilket år representerar de Sverige i Eurovision Song Contest? Det blir kanske en bra, vad heter det, fråga för Google. Ska jag sätta på lite ljud? Innan jag går ut, trodde jag var smart när jag gjorde slut. Längtar efter dig och nu står jag här utanför din dörr. När jag nu ringer på, öppnar du då?
jag är som en boll i ett flipperspel. Aha. Längtar efter dig och nu står jag här utanför din dörr. När jag nu ringer på, öppnar du då? Eller vill du att jag ska gå? Så jag ber dig, kom ut till mig. Japp. Var det 4 gånger, 2 gånger, 5 gånger som de sjöng i den svenska Melodifestivalen? Eller vilket år var det de sjöng i Eurovision Song Contest? 95, 93 eller 96? Och nu blir det lite fusk faktiskt. Det var nämligen så här att Gary sjöng en låt. Och om ni då var uppmärksamma så har ni svaret på frågan. Det är nämligen vilken grupp sjöng Bridge Over Troubled Water. Den är ju så fin så vi kan gott höra den igen. Men jag tänkte rackan också, nu säger han vad det är. Och det gjorde han. Varsågoda, här kommer den. Det tror jag var dagens lättaste fråga. Det var nämligen att välja mellan Bee Gees, Simon & Garfunkel och Womack Womack.
Nu är det egentligen en tvåfrågig till. Men här är det bara en som ni kommer att se. Ni kommer att höra vilken artist det handlar om. Vilka två andra artister bildade denna sångfågel en trio tillsammans med? Valen är Tova Karlsson, Ann-Louise Hansson, Kristina Lindberg och Lena Paulsson, Lotta Engberg och Elisabeth Andreasson. Och här sjunger den här sångfågeln tillsammans med ett dansband. Frågan. Vem var det som sjöng och vem sjöng hon tillsammans med vid ganska många tillfällen? En filmfråga tror jag inte vi har haft. Ni minns Den tredje mannen. Här kommer musiken ur den. Och vem skrev manuset, som också sen blev en bok, till den filmen, Tredje mannen? Var det John le Carré, Graham Greene eller Ian Fleming? Thank you.
Det var filmmusiken ur Den tredje mannen. Jag tittar på klockan och ser att vi har kommit till sista frågan. Och då kommer det en mycket folkkär artist från 50-60-tal. Och frågan är, ja, dels vad han heter, men från vilken stad kom han? Minns du den sommar ängen stod grön? Minns du den natten vi möttes ut på ön? Minns du den skogen i sommarnattens ljus? Minns du den stigen vi gingo till ditt hus? Jag var förälskad för allra första gången. Grönskan är borta, helt liksom du. Glömde den sommar, den finns ej längre nu. Glömde den natten vi gingo i din skog. Glöm är den drömmen att aldrig vi fick nog. Var det den kärlek som levde hos mig då? Ja, det var sista frågan. Men vi ska ju givetvis ha svaren också. Och det är ju, jag har försökt att ha haft en bra spännvidd på frågorna. Ni ska veta att det här vänder sig till ett spann på 35 år. Från 1900, eller från 65 år till 100 år. Är ju vår lyssnarskara. Det gör ingenting om någon är 45. Heller. Då tar vi svaren. Lägger ni ut dem? Är det klart? Första frågan var ju så som i himmelen. Filmen med, som Kai Pollak regisserade. Och underbara Helen Sjöholm som sjöng. Och så var ju göteborgarna Jubel i busken med Sonja Hedenbratt och Sten-Åke Cederhök och en del fler till. Så 1-2 på första och 1X på andra. Sen kommer vi till tredje frågan. 1X, det var Edith Piaf. Och jag kan inte uttala sången hon sjöng. Jag kan inte franska. Och sen hoppas jag att jag har rätt på fråga 4. Bulgarien, var det så? Ja,
Jag var lite orolig där. Jag googlade ganska rejält, får jag säga. För det vore ju frejligt om jag hade kommit med fel svar. Och så har vi Rock-Olga. What You Done To Me var ju hennes stora hit. Och den är vackra, vackra sången som Björn Skifs sjöng tillsammans med Agnes förstås. Och vet ni, John Ludwig, han är ju populär på alla möjliga sätt. Han dansar i Let's Dance och han är med på väldigt mycket just nu. Melodifestival och allt vad det är. John Ludwig alltså. Och så kom frågan om Arvingarna. Faktiskt så har de varit med 5 gånger. Och det var 1993 som de skickades till Eurovision Song Contest. Och då kom de 7. Och så var det ju frågan som vi har redan hört svaret på under första timmen här idag. Simon & Garfunkel, förstås. Och sen har vi Kiki. Och hon sjöng ju tillsammans med Lotta Engberg och Elisabeth Andreasson. Andreasen heter hon. Hon är ju norska. Och filmmanuset som sedermera blev en bok var ju Graham Greene. Så hade vi en reservfråga som ju faktiskt passade bra in tidsmässigt. Och det var ju Gunnar Wiklund. Vi gamlingar vet ju vem han var. Och han var från Luleå. Och ni kan ha 15 rätt. Det var 15 frågor. Och ni får väl... tjoa lite där hemma vid köksbordet. Eller hur ni vill fira. Och hade ni inte så många rätt, spelar ingen roll. Jag hoppas ni har trivts med musiken. Då tackar jag för mig. Sina Tallberg, ordförande PRO. Hur märks coronakrisen tydligast hos PRO? Vad bra. Stort tack, Inger, för en fantastisk musikquiz. Det är ju väldigt, väldigt roligt. Det har man ju varit med ett antal gånger på i olika tillställningar där man har kört musikquiz. Det verkligen får människor att bli engagerade. Och vi får väl hoppas att de som har deltagit fick många poäng och hade mycket spännande diskussioner kring de olika frågorna. Vinsten är äran. Vinsten är alltid äran. Och är man inte aktiv i PRO så är ju, kan ju vinsten vara att bli aktiv i PRO. Det visar ju hur fantastiskt PRO är. Vi har kul. Ni har väldigt roligt. Kul. Det är det viktiga. Ja. Eller hur? Så stort tack. Tack så jättemycket. Tack. Ja, då mina vänner, då ska vi prata. Jag ska flytta mig, säger kamerakillarna. Jag står helt fel med andra ord. Jag heter Jörgen Danielsson och är ombudsman sedan ungefär 2 år sedan på ABF Örebro län. Det betyder att jag är chef för verksamheten och idag har jag fått uppdraget att gå igenom lite grann om vad ABF är för någonting, vad vi sysslar med till vardags och vilka möjligheter som finns med att söka upp ABF och vara delaktig eller samarbeta med oss i vår verksamhet. ABF betyder Arbetarrörelsens bildningsförbund. Det betyder att vi tillhör arbetarrörelsen och delar arbetarrörelsens grundläggande värderingar. Men vi är partipolitiskt obundna då vi har flera partier som är medlemmar hos oss. Vi är inte medlemmar i något parti. Varje år så är det ett antal 100 000, kanske till och med uppåt miljonen människor som är delaktig i ABFs verksamhet i Sverige. Här i Örebro är det en bit över 100 000 som på ett eller annat sätt är delaktig i ABFs verksamhet.
Vår verksamhet kan man väl säga består av tre ben. Det ena benet är det som också är den viktigaste och största delen. Det är studiecirkeln. Vi har massor med studiecirklar i allt man kan tänka sig. Det kan vara olika former av konsthantverk. Det kan vara att lära sig ett språk. Det kan lära sig hur man startar en förening och hur man driver den. Det kan vara att läsa böcker och diskutera dem. Ja, det är bara fantasin i princip som sätter gränserna. Det fantastiska med studiecirkeln, det är att man tillsammans lär sig. Man tar med sig kunskap och erfarenhet och utbyter dem. Och tillsammans utvecklar den kunskapen i gruppen där alla är på samma nivå. Den andra delen, det är väldigt mycket kurser. Det är så här korta olika kurser man kan ha. Det kan vara att lära sig att vara en sekreterare under en dag eller ordförande. Det kan vara kurs i väldigt många olika delar. Men principen bakom kursen är att man har den ofta under en hel dag. Till skillnad från studiecirkeln som ofta är vid flera korta tillfällen. Och sen det som är jättestort i vår verksamhet, det är ju det ni har sett till viss del idag. Det är kulturområdet, och utan studieförbunden skulle man nog kunna konstatera att det breda kulturlivet i Sverige skulle vara ganska fattigt. Och då rör vi oss från konsthantverk med människor som arbetar med kroki eller väver eller ja, i alla de delarna ni kan tänka er i konsthantverk, till teater, ungdomsteater, äldre teater. Alltså äldre människor som har teater i alla dess former. Musiken är jättestor. Och där får man väl säga att studieförbunden har bidragit till väldigt mycket av det musikframgång som Sverige har. Det är vi som har gjort det möjligt för band att få replokaler, att utveckla sin kunskap inom musiken i allt från hur man arbetar i en studio till hur man bygger en replokal. Till hur man bygger kontakter med olika managers som sen gör att man kan sprida musiken över världen. Till det ska man ju också lägga att kommunernas kulturskolor eller musikskolor har bidragit också till den utvecklingen såklart. Ja, så ni kan tänka er hela kulturlivet i alla dess delar. Finns studieförbunden eller ABF då väldigt mycket med. Så att man kan väl konstatera att utan ABF och studieförbunden så skulle nog väldigt stora delar av samhällskittet, att göra det möjligt för äldre, att göra det möjligt för asylsökande att lära sig språk eller så, och så vidare. Så det har bidragit och bidrar till att Sverige är ett samhälle som, ja, som har ett starkt socialt kitt och en gemenskap. Och det kan man väl också konstatera att det är nog också en del förklaring till varför Sverige inte behöver sätta alla i karantän, utan att man litar på varandra. Och det bygger ju i någon form av socialt kapital, att vi tillsammans tar ett ansvar. Så en liten inspel om studieförbunden. Ni är varmt välkomna att kontakta oss och vara verksamma inom några olika delar. Eller gå med i en förening och i sin tur samarbeta med ABF. Vi har ungefär på 200 föreningar här i ABF Örebro län som vi samarbetar med. Nu ska jag passa på att berätta om ett litet material eftersom vi är i en situation där corona påverkar samhället i stort, även så våran verksamhet. Vi har flera studiecirklar som såklart inte bedriver verksamhet för att man vill inte träffas och sprida smittan. Men vi har också flera som har gått över och blivit digitala. Och vi kreativt försöker utveckla vår verksamhet för att människor fortfarande ska kunna få ha den sociala gemenskapen och ha kontakt med människor och inte bli isolerade och må dåligt av det. Och en del som vi har utvecklat ska jag låta Lotta Dawn få berätta lite mer tillsammans med mig. Lotta, välkommen upp på scenen. Och vem är du då, Lotta? Berätta lite om dig först. Ja, jag heter Lotta Dawn och jag jobbar på ABF Örebro län. Och jag är verksamhetsutvecklare. Mm.
Lotta, du har ju utvecklat ett nytt studiematerial. Och det kan man väl säga har påverkats både av det som händer just nu med corona eller covid-19, som gör att vi måste kreativt hitta nya arbetsmetoder. Men också innehållet i sig är ju ganska spännande, som också har det där med att, kan man säga, lite hälsa och psykisk hälsa och också möjlighet att lära känna andra människor. Berätta, vad är det du har tagit fram och hur gick det till? Ja, det här är ett cirkelmaterial. Det är livsberättarcirklar. Det började faktiskt så här att jag ringde en HSB-förening om angående att de hade lämnat in lister då, eftersom de slutade tidigare. Och då bara ställde frågan till kvinnorna, vad ska vi hitta på nu då när det är de här tiderna som är? Har du några? Ja, så nu har vi börjat prata om våra ungdomstider och olika ställen här i Örebro som vi hade vuxit upp i. Och då sa hon, jag skulle vilja prata om livsberättelser. Och då kom min lilla hjärna igång då, så jag tänkte, ja men det är klart, det där måste vi titta på om det inte kan finnas något studiematerial om. Så jag började leta, och det här var för 2 veckor sedan som hon pratade med mig. Och då började jag leta runt och egentligen inte hitta så där jättemycket. Men så satt jag mig vid köksbordet hemma i lilla Askersund och började spåna i hur skulle man kunna göra det här. Så jag kladdade ner lite såna här olika frågor om livet. Det var om barndomen, ungdomen och nutiden kan man säga. Och jag är ju inte så jättebra att formulera, men jag är bra på att komma på idéer. Så har jag en kollega då som heter Emelie, som har renskrivit det här och ändrat om och i mitt material kan man ju säga. Och hon har gjort ett fantastiskt jobb och tagit fram. Och det handlar ju också om att man kanske skulle... Ska jag titta lite på den första sidan tänkte jag. Nej, men det handlar om att man kan ju inte kanske... Jag frågade först om de ville träffas liksom digitalt och de bara, nej, inte digitalt. Det var de jätterädda för. Men de har en jättefin utegård på sin HSB-förening som de då skulle kunna sitta med avstånd och träffas och med sin egen lilla kaffekanna och prata om de olika barndomen eller vad det nu kan vara. Eller om det är något ställe som man växer upp eller ja, vad det nu kan vara. Ja, eller man kan ha lite bilder man kan ha med sig. Man kan kanske köra lite avslappningsövningar mitt i alltihopa det här. Många är väldigt spända. Ja, lite musik kan man ju ta med sig. Spela upp för varandra. Så. Mm. Så man kan tänka sig, alltså själva konceptet är att berätta de delarna som man själv vill berätta om. Sin barndom och när man var ungdom och, och det som är idag. Visa vad man gillar för musik. Berätta historier om händelser eller andra upplevelser, vad man utbildar sig till eller liknande. Det är så upplägget här. Ja, det är 3 gånger. Ja. Det här själva träffarna ska vara då. Mm. Och så har man då, delar man upp det, de här 3 olika tänkte vi. Gud vad fantastiskt. Ja. Vi har ju en fantastisk personal på ABF Örebro län. Och det är aldrig någonting som sitter åt där, utan man är verkligen så otroligt kreativ. Och se hur fantastiskt Lotta och Emelie har fångat en idé och utvecklat det till att bli något väldigt, väldigt bra. Jag är helt övertygad om att den här studiecirkeln är väldigt spännande. Att få utbyta erfarenhet och berätta om upplevelser som man har haft i sin barndom och när man var ung. Och vad som händer idag och kunna visa det här musiken gillar jag. Eller ja, när jag var i den här åldern då såg det ut så här i Askersund till exempel. Eller vad det kan tänkas vara. Lotta, förutom att vi är duktiga på att ta fram material, vad kan vi erbjuda mer då när man samarbetar med ABF? Oj, nu ställer du mig helt på bottkanten kan jag säga. Ja, vad kan vi hitta på mer? Ja, men vi har ju preppingcirklar. Preppingcirklar, precis. Och... Där vi har någonting som heter, som också har tagit fram faktiskt för det här. Det är någonting som heter Umgå. Det kommer vi att köra första gången, alltså det betyder att umgås, men umgå. I Askersund, där jag är samtalsledare och pratar om corona. Alltså man får häva ur sig allt om
För det är så många som har så mycket inom sig som man inte får ur. Och då kan man träffa ungefär 5 stycken och så ska vi gå olika leder. Vi har ju väldigt fin våran TVD i Askersund. Just det. Så vi ska gå 3 olika leder. Så den är 3 gånger. 3 datum i maj. Så man får anmäla sig till mig. Ja, vad spännande. Mm. Och sen kan man väl också lyfta fram att hos ABF, så vi jobbar ju väldigt mycket med pedagogik och utbildar cirkelledare så att man klarar, så att de kan på ett bra sätt hålla ihop studiecirkeln och göra det möjligt för alla att utvecklas på ett bra sätt i studiecirkeln. Vi har ju lokaler som man kan få tillgång till för att ha verksamhet i, och vi kan ge lite ekonomiskt bistånd också till studiematerial och liknande saker. Så det är ju väldigt, väldigt bra att samarbeta med oss, eller hur? Förutom att vi har en fantastisk personal, som exempelvis Lotta då. Så är det ju väldigt mycket bra att samarbeta med oss. Ja, absolut. Det är ju så roligt. Just det här när man bara kan... Någon kommer med en så här idé. Eller, liksom, eller idé, de kan bara säga någon liten grej. Så kan ju vi spinna vidare på det där och sen så utvecklar vi någonting tillsammans, tänker jag. Precis det du är inne på. Det här är ju ett väldigt bra exempel på det. Hur man kan ha en outarbetad idé och tillsammans med ABF utveckla den till att bli något fantastiskt med olika former av verktyg. Så ta kontakt med ABF. Tack så mycket. Tack. Han ser ut som en karl med en kropp som en karl, och han kysser som en karl ska. Han har charm som en karl, han är fräck som en karl, nonchalant som en karl, och han rör sig som en karl ska. Hallå i stugorna! Tjenare, tjenare! Jaha, vad ska vi prata om idag då, hjärtat? Ja, vi satt ju igår faktiskt här och spånade och tittade på googlade helt enkelt på covers och sånt här. Ja, just det. Det var ju mycket spännande, ja, man kunde se där. Det är jättespännande. Det är ju väldigt mycket covers i dansbandsmusiken. Ja, det är ju det. Och därför så tyckte vi att det kunde vara kul att berätta vad en cover är. Ja. Och att göra en cover, det är ju liksom att tolka en annan artists låt, om man ska dra det över en kam så. Men sen googlar vi och hittar lite intressant information. Och ursprunget till själva covern, det var alltså vita artister som tolkade svart rhythm and blues artisters original. För ofta var det sexuella anspelningar som censurerades bort i de vita artisternas covers. Så var det egentligen. Ja, men vem visste det? Nej, jag hade inte den blikaste aning. Nej, de gav ett jättebra exempel. Till exempel så var det en svart artist som hette Dave Bartholomew. Ja. Han hade spelat in en låt som hette One Night of Sin. Jaha. Och det där farliga ordet sin, det kunde man inte använda. Nej, så nej. Sen när Elvis Presley skulle göra en vit version så blev det One Night With You. Ja, just det. Det har vi ett exempel alltså. Mm. Och en cover som vi gör i dansbandet, det kan ju vara ett återskapande av originalet eller en omarbetning. Precis. För att man vill vända sig till sin egen publik. Ja. Till en ny publik. Exakt. Leende guldbruna ögon har jag.
Ett bra exempel. Ja. Det där var leende guldbruna ögon med vikingarna. Precis. Men vet du vad den heter egentligen i original? Nej. Den heter Beautiful Brown Eyes. Det var en viss skillnad. Den är inspelad 1951 utav en kvinna som heter Rosemary Clooney. Oj, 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 oj. Och vet du vad som var speciellt med henne? Nej. Hon var faster till George Clooney. Är det så? Ja, det var en spännande historia om den låten. Otroligt. Ett annat jättebra exempel på när man gör om låtar till sin egen publik, det är Blå Tågets Den ena handen vet vad den andra gör. För den blev sen lite punkig och blev Staten och kapitalet. Jaha. Ebba Gröns version där. Okej. Mm. Men annars är det väl så här att dansband, de gör ju fler covers än egna låtar. Det är väl så för det mesta, skulle jag tro i alla fall. För på 70- och 80-talet till exempel, då gjorde ju väldigt många dansband egna varianter utav låtar som låg på topplisterna. Ja, ja, det var ju väldigt vanligt. Mm. Och jag vet ju en låt som jättemånga har spelat in, och det är ju Abbas, den här låten. Ja, ja, den där låten känner man ju igen. Den har ju vi kört in i Torgny Melins också. Mm. Men vi gjorde ju också spöka till en hel del, och vi använde oss av Status intro till Rocking All Over the World. Ja. Och dessutom gjorde vi shuffle utav det. Ja, det är lite roligt. Ja, det lät lite konstigt, men vi tyckte det var bra då. Ja, och sen var det ju instrumental också. Ja, det var instrumental, det var ja, precis. Stefan som spelade saxofon. Jajamän. Mm. Men den har också gjort en svensk version utav Kiki. Ja, just det. Mm. Ja, men det där var inte allt som har hänt med den där låten. För att nej. Från början när ABBA, eller när Björn och Benny skrev den här låten, ja. Då arbetsnamnet på den, det var Happy Hawaii. Ja, just det. Så att Happy Hawaii startade som en låt, men blev en annan. Ja. Hey.
Men vi har inte hört den här låten i helhet. Nej. Så vi bjuder väl på Torgny Melins version. Ja, jag tycker det. Ja. Vi har ju också väldigt många svenska visor som vi tror är helt svenska. Ja, precis. Ja, till exempel både Evert Taube och Cornelis Vreeswijk är ju kända svenska vismakare. Ja. Eller ja, Cornelis var väl inte svensk från början. Nej, men han blev inte känd för att göra svensk musik. Ja, precis. Men de har ju hittat många av sina mest kända alster i andra utländska kompositioner. Ja, faktiskt. Evert Taube till exempel, han hämtar ju mycket inspiration och melodier från den argentinska eller sydamerikanska folkmusiken. Ja, det gjorde han. Och vad heter det, Cornelis? Han hämtar ju också väldigt mycket. Till exempel, idén till Brev från kolonin har han snott
rakt av från en amerikansk komiker som heter Alan Sherman. Ja. Och han, Alan Sherman, han hade i sin tur snott musiken från Timmarnas dans ur operan La Gioconda av den italienske tonsättaren Ponchielli. Jag är duktig på italienska. Ja, jag är imponerad. 1800-talslåt alltså. Oj, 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 oj. Ja, det är spännande. Jag tänkte en av de här låtarna som man tänker direkt på när man hör Cornelis, ja. Det är ju den här. Från öcker, logers, dragspel och bas. Fullmånen lyser som vaden av glas. Där dansar Fredrik Åker kind emot kind. Med lilla fröken Cecilia Lind. Och nu kommer vi säkert göra en himla massa människor besvikna som inte visste det här. Men här kommer originalet. Early one morning in the spring, to hear the birds whistle, the nightingale sing. I met a fair maiden who sweetly did sing. I'm going to be married next Monday morning. Och nu vet jag en till sån där helsvensk. Okej. Povel Ramel. Ja. Eller hur? Verkligen. Vilken ordpajsare. Ja, vilken ordpajsare. Mm. Men lyssna på den här. Det blev just dig ut av Huddinge Expressen. Då min lilla son klottrig kommer fram med något underligt i handen. Far, jag kan inte få upp min kokosnöt. Alla sätt jag prövat har varit fel. Med min lilla yxa högg jag tills jag blev stel. Bordet fick hack, parkettgolvet sprack, men nöten den är hel. Far, jag kan inte få upp min kokosnöt. Den känner du igen, va? Jajamensan. Mm. Men i original så låter den så här. Down at an English fair, one evening I was there, when I heard a showman shouting underneath the flare. I've bought a lovely bunch of coconuts, there they are standing in the air. Big ones, small ones, some as big as your head. You give them a twist, a flick of the wrist, that's what the showman said. I've got a lovely bunch of coconuts. Every roll you throw will make me rich. There stands me wife, the idol of me life. Singing round about a ball, a penny a pitch. Men jag tycker också det är bra att man kan återanvända musik så att den liksom sprids. Absolut, tycker för jag att, med. Det är ju så här, om man tittar på när man gör nya texter eller om man omarbetar någonting, ja. Så måste ju alltid originalkompositörerna vara med när man tar upp det i STIM eller, ja. Något sånt där. Så att originalkompositörerna får ju alltid sin del av kakan. Ja, men det får de ju ändå, ja. Så att det är ingen fara. Jag tycker att det är bra att man kan återanvända. Det är bara roligt, tycker jag. Jag tycker däremot att det blir lite värre när man ska liksom anklaga någon för att de har snott någonting som man har gjort, ja. Och sen har man inte gjort det själv från, ja. Början. Ja, det är lite värre. Vet du vad jag tänker på? Nej. Nej. Men det var ju för några år sedan då när just det gjorde ju mycket samplingar och höll på och grejer. Ja. Och de hade en låt som hette Var tog den söta lilla flickan vägen? Okej. Okay. Du vet vilken det är. Ja. Ja, och då fattar du vilken låt man kan tänka sig att de blev anklagade för att ha kopierat. Kan det vara Loppan? Ja. Törnqvist, han anklagade just det för plagiat, ja. För den här låten, Var tog den söta lilla flickan vägen? Men sen visade det sig att Ove Törnqvist själv hade snott låten. Nej. Även om han hade bearbetat melodin lite grann. Ja, det var ju pinsamt. Ja, pinsamt. Dagen, vit som snö är min kind igen. Men jag
jag har röda små märken på magen. Vatten, den snygga lilla loppan vägen. Ingen som vet, ingen som vet. Vatten, den snygga lilla loppan vägen. Ingen som vet, ingen som vet. Karibiens kärleksdikt sökte jag nog amoriner i palmen. Men där lade man större vikt av väsen som vistas i halmen. Vatten, den snygga lilla loppan vägen. Ingen som vet, ingen som vet. Vatten, den snygga lilla loppan vägen. Ingen som vet, ingen som vet. Med ett sånt litet kärleksbud håller sig där varje redliger geja. Ifrån en till en annan hud hoppar de kvickt innan man hunnit säga. Vatten, den snygga lilla loppan vägen. Ingen som vet, ingen som vet. Vatten, den snygga lilla loppan vägen. Ingen som vet, ingen som vet. Tuserna i Montego Bay tyckte jag dansade stil som en sticka. Men jag tror att de ändrar sig när som jag hade varit där blott en vicka. Vatten, den snygga lilla loppan vägen. Ingen som vet, ingen som vet. Vatten, den snygga lilla loppan vägen. Stoppad vid Bromma tull. Tullinspektören var bister den kvällen. Plötsligt kastade han sig omkull. Skilja och klöste på alla de ställen. Vatten, den snygga lilla loppan vägen. Ingen som vet, ingen som vet. Vatten, den snygga lilla loppan vägen. Ingen som vet, ingen som vet. Inspektörskan mig pinglat har tackats och bockats och nigit i luren. Gustav har blivit en rivig kar sedan han träffade herr trubaduren. Vatten, den snygga lilla loppan vägen. Ingen som vet, ingen som vet. Vatten, den snygga lilla loppan vägen. Ingen som vet, ingen som vet. Vatten, den snygga lilla loppan vägen. Ingen som vet, ingen som vet. Vatten, den snygga lilla loppan vägen. Ingen som vet. Ingen som vet, ingen som vet. Where did the naughty little flea go? Nobody know, nobody know. Where did the naughty little flea go? Nobody know, nobody know. There was a naughty little flea. He crawls up on the doggy's knee. He crawls some here, he crawls some there. He crawls over everywhere. Where does the naughty little flea go? Nobody know, nobody know. Where does the naughty little flea go? Nobody know, nobody know. If he went up, if he went down. Men annars är det ju ofta så här att vi har ju väldigt många svenska artister av den gamla stammen. Jag tänker som Siw Malmkvist, ja, och Lill-Babs och så. De gjorde ju ofta svenska versioner, ja, det gjorde utav, utav engelska eller topplistelåtar. Jajamän. Och de gjorde ju även om dem till tyska, ja, och blev jättestora i Tyskland. Både Sivan och Lill-Babs var ju väldigt poppis i Tyskland. Ja, precis. Sind alle Männer vom kleinsten Playboy bis rauf zum Tenor. Ob
älskligt mir så när mir hat i livet gelacht du ser die andere mir ein schneeweißes Kleid und ich sah mich schon als Braut. Mein Schleier lag schon bereit, noch nie wurd ich getraut. So sind alle, ja, so sind alle Männer, vom kleinsten Playboy bis Rat zum Kenner. Ob arm, ob reich, alle Männer sind gleich. Yeah, yeah, yeah. So sind alle, ja, so sind alle Männer, vom kleinsten Playboy bis Rat zum Kenner. Ob arm, ob reich, alle Männer sind gleich. Yeah, yeah, yeah. So Dio, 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 a bright young preacher in Dixie had this to say: if you will work hard on weekdays, weekends you can play, to prove just what he was saying. On Sunday morn, the preacher played and played and played upon his favorite horn. The congregation all listen and clap their hands with glee, until a stranger addressed them and said, listen please to me. Now I admire your playing, but folks, before you do, I think we ought to pray and pray and thank the good Lord too. The congregation all listened to what the stranger said. Right then they stopped all their clapping and clapped their hands instead. The preacher laid down his horn and led them in prayer, and on this early Sunday morn their voices filled the air. Then when they finished their praying, they looked round to where the friendly stranger was sitting, but he wasn't there. No one could utter a word. Then from way on high, the congregation clearly heard a trumpet in the sky. Och sen var det ju så här också att det var många, ja faktiskt mycket italienska låtar som, ja, som gjordes om. Mm. En som jag tycker är jätterolig ska vi lyssna på nu. Det är Mitt sommarlov. Ja. Vi lyssnar på den först. Ja. Sommarlov, vad jätteskönt. Mitt sommarlov ska bli då är man ledig.
Lilla Anita. Jajamän. Så himla gulligt ju. Ja, oerhört vackert. Och det där som är så kul med den här låten, det är ju att den spelas ju fortfarande på skolavslutningar och... Ja, oja. Mm. Väldigt så poppis, fin. Ja. Men den här låten är ju då italiensk från början. Jaha. Och har spelats in av väldigt många italienska artister. Okej. Vi ska lyssna på ett litet exempel här. Jaha, nu har du suttit här och funderat lite och kommit på att du vill göra en liten rättelse. Ja, just det. Nej, det var ju, vi snackade här om Why Did It Have To Be Me förut. Mm. Och så snackade jag om att vi gjorde om den till shuffle. Mm. Men det var ju, låten går ju shuffle. Men det här introt som vi plockade in gick ju i beat i status. Ja. Och det var den biten vi gjorde om till shuffle, så det skulle passa med det andra. Okej. Okay. Ja, men då vet vi. Då har vi fått klarhet. Ja. Oh, nu kommer jag på en till. Okej. Okay. När vi är inne på det här med italienska. Ja. Ja, vi bor på landet. Ja, den är ju jättebra. Ja, eller hur? Och den har ju spelats in av, var det Bröderna Djup, va? Bröderna Djup. Mm, men den spelades också in först utav Harry Brandelius. Var det så? Jag tror det. Okej. Okay. Jag ska dubbelkolla. Ja, gör det. Jag gör det medan vi lyssnar på Vi bor på landet med Bröderna Djup. Ja. Mm. Ja. Och vad jag kan se då så spelade Harry Brandelius in den 1954. Oj, oj, men jag kan inte hitta den, jag kan inte köpa hem den som en låt tyvärr. Nej. För det hittar jag inte. Däremot hittar jag den italienska varianten. Hey, compare, ci può suonare. Chi si suona un friscaletto, e come si suona un friscaletto, un friscaletto, tipiti tipiti ta.
Nej, när jag höll på nu när jag gjorde en snabb googling här så kom det faktiskt upp i sökfältet Hey Baba Ribba. Jaha. Och jag kan ju inte låta bli att tänka på när vi skulle spela i Varberg, du och jag. Ja, just. Och du hade en gammal spelkompis som ville vara med en kväll. Ja, ja just det. Jag frågade han då, kan du inte ta en låt när han då är där och hälsa på oss? Ja, och han gjorde det till världens grej, vet du. Det var det värsta artistframträdandet där. Verkligen. Han ville köra Hey Baba Ribba. Ja. Och det gjorde han med bravur, måste jag säga. Men det var speciellt, jag glömmer det aldrig. Nej, det var jättekul. Ja, men när man hör Hey Baba Ribba så tänker man ju att det är Burken. Ja, precis. Vad heter de? Rockfolket och Burken. Jajamän, vilket drag. Jag kommer ihåg att jag var på någon konsert när jag var liten. Och pappa tog med mig på en konsert med Rockfolket och Burken. Och jag fick sitta på pappas axlar och så. och jag kommer ihåg att då tyckte jag att det var en låt som var så bra som de sjöng, som hette Kaffe utan grädde. Jaha, körde de den? Kärlek utan kyssar. Ja, den var bra också. Ja. Du, vi tar lite på Hey Baba Ribba, tycker jag. Ja, det gör vi. Kan ni sjunga? Ni får hjälpa till att sjunga lite grann på en låt som heter Hey Baba Ribba. Hey Baba Ribba. Hey Baba Ribba. Hey Baba Ribba. Och det här originalet då som vi tror är Hey Baba Ribba, den heter Hey Baba Ribbop. Okej. Och inspelad 1945 eller 46. Det har varit lite olika giv här på nätet. Vi pratade ju igår också om Alf Robertson och hans låt. Ja, ja, hundar och ungar och hembryggt äppelvin. Ja, precis. Ja, just det. För den trodde jag var en låt som han hade gjort. Ja, det trodde jag också. Ja, men han har ju helt enkelt gjort en svensk variant av den, en svensk version. Det har han gjort. På engelska heter den Old Dogs and Children and Watermelon Wine. Ja, just det. Vattenmelon och vin. Ja.
Undrar hur det kan smaka. Ja, det är kanske jättegott. Hembryggt äppelvin, det fattar man ju. Ja, det förstår man ju. Men... Ja. Vatten. Vet du vad jag tänkte? Jag ska prova till nu och sätta när vi får äpplen. Ja. Tänkte jag prova att göra en äppelsherry. Spännande. Ja, den ska ju mogna ett tag så den blir nog färdig till jul. Ja, det blir nog en bra julbrygd. Mm-hmm. Vi var uppe i Norrland vid tillfälle och gjorde några jobb nu. Vi hamnade i Östersund på ett hotell. Och på natten fram vid 2-3-tiden när vi hade spelat färdigt så gick jag ner och satte mig i baren i lugn och ro. Det var alldeles mörkt där nere. Det var en äldre dam där som gick runt och tömde askkoppar och torkade bord. Och vi talade några ord med varandra. Och hon frågade mig om jag kunde gissa hur gammal hon var. Och jag sa att det är svårt att säga. Och då sa hon jag fyllde 65 för 11 månader sedan. Och sen berättade hon för mig historien om sitt liv. Satt i baren på hotellet för mig själv i Östersund, när den trötta slitna städerskan slog sig ner en stund. Och det fanns inga flera där, vi var ensamma just då. Tammerfors och jobbat här sen 52. Och plötsligt så börjar hon att tala om sitt liv, om hundar och ungar och hembryggt äppelvin. Har du någon gång smakat på hembryggt äppelvin, sa hon. Jag såg på cigaretten och på röken som försvann. Hon sa det finns tre ting som är värda en sekin. Det är hundar och ungar och hembryggt. Hon sa karar, de bryr sig om män när inga fruntimmer är med. Och vänner har man inga när allting går på sned. Hon sa det fanns en tid i mitt liv som var så fin, fylld av hundar och ungar och hembryggt äppelvin. För hundar, de bryr sig om män även om man gör ett fel. Och Gud tar hand om barnen som spelar barnens spel. Hon sa, jag drömmer än om en tid som var så fylld av hundar och ungar och hembryggt äppelvin. Jag skulle resa vidare till Sundsvall nästa dag. När jag gick ifrån baren tänkte jag på vad hon sa. Den natten drömde jag en dröm under fläktande gardin, om hundar och ungar och hembryggt äppelvin. Om hundar och ungar och hembryggt äppelvin. Jättefin låt det där. Mycket fin. Mm. Och så här lät originalet. How old do you think I am, he said.
I said, well, I didn't know. He said, I turned 65 about 11 months ago. I was sitting in Miami pouring blended whiskey down when this old gray black gentleman was cleaning up the lounge. There wasn't anyone around except this old man and me. The guy who ran the bar was watching Ironsides on TV. Uninvited, he sat down and opened up his mind on old dogs and children and watermelon wine. Ever had a drink of watermelon wine? Mm, fina grejer. Ja, nu kom jag på en låt här. Okej. Jag hade en gång en båt. Ja, just det. We came on the sloop Jumbie, my grandfather and me. Round Nassau town we did roam, stayed awake all night. We got into a fight. Well, I feel so broke up, I just wanna go home. Hoist up the John B. sail, see how the mainsail sets. Tell the captain ashore, I wanna go home. Well, I wanna go home. I wanna go home. Lord, I feel so broke up, I just wanna go home. Well, du och jag, vi gör ju också väldigt mycket covers. Ja, det gör vi ju. Och vi gör också egna svenska översättningar. Ja. Av låtar som vi tycker är kanoners. Det blir ju så när man är dansband, då kör man ju 4 timmar på en kväll. Mm. Det går ju för tusan åt en 60-80 låtar. På en kväll, ja. Ja, precis. Och det tror jag inte folk tänker på, att man spelar så väldigt mycket låtar på en kväll. Så det blir ju mycket covers. Det blir mycket covers. Och det blir tråkigt att köra samma. Så att man har ju en repertoar, kanske en aktuell repertoar, kanske man har på en 150 låtar. Ja. Så att man har lite att välja på. Ja, precis. För man anpassar ju också musiken lite efter vad det är för publik som man spelar för. Ja, man läser ju av publiken ganska snabbt. Mm. Jag tänkte faktiskt vi skulle avsluta med att spela våran egen variant utav den här låten. And lay by my side, I've got to be touching you. Let me rub your tired shoulder. Fin låtan där. Vi har ju funderat länge på att spela in den. Mm, men det tog ett tag för mig att göra den svenska texten. Ja. För att jag ville ha kvar själva känslan i originalet. Precis. Men så gick det inte att göra en snygg översättning direkt. Utan det var, och det tog lite tid. Men jag tycker att jag fick till texten till slut i alla fall. Ja, det blir jättefint och man det måste det kännas här, rätt. Ja, man ville att det skulle vara det här lite sensuella. För det är ju en sensuell låt. Det är ju det. Mm. Ja, men den här låten kommer att komma med på våran nästa skiva. Jajamän. Eller skiva säger man ju inte längre. Nej. Man säger album, man släpper album på Spotify. Spotify och så. Jajamän. Mm. Men så bjuder vi på den här låten och med den säger vi då tack för idag och tjingeling! Fridens liljor!